brustet hjärta är inte bara ett litterärt uttryck utan ett verkligt sjukdom. Ja, jag heter Elmir Omerovic, jag är professor i klinisk kardiologi och arbetar inom min forskning med brustet hjärtasyndrom. Det liknar en akut hjärtinfarkt, men i en extrem form kan man säga. 2/3 eller mer än så av hjärtmuskeln slutar helt enkelt pumpa. Syndromet utmanar vår grundläggande förståelse av hur människofysiologi och anatomi fungerar. Så där har vi en sån här, för oss forskare, en stor inspiration, en mysterium som behöver lösas på något sätt. Och det är bland annat en av de drivande motiven som gör att jag själv vill gärna spendera ytterligare ett antal år för att titta på det här och försöka förklara förhoppningsvis i framtiden.